Det blev förlust för Rögle när man tog emot Mora på hemmais. Första perioden var slarvig från båda håll och inte förrän den 18:e minuten fick Moras Daniel Wiksten in ledningsmålet. I den andra perioden kvitterade Rögles Daniel Sondell till 1-1 med hjälp av Erik Himmelfarb. Men Mora tog återigen ledningen innan Viktor Lindgren här gör 2-2 och matchen gick till förlängning och till slut straffar. Men när Rögle missade två straffar och Moras Jens Jakobs gör så här så var förlusten ett faktum. 3-2 till Mora.